Hallå då. Det är ju så här. Och välkomna till den här uppföljaren av den tävling som vi nu påbörjade på nytt. Häromdagen, eller häromveckan. Jag har varit i Europa så det har dröjt lite. Den skulle ju... Men! Fan jag är ju alltid i Europa, jag bor ju för fan i Sverige. Men jag har varit längre ner i Europa. Det har varit nice. Men! Vi har fått in bidrag. Faktiskt! Då ska vi kolla! Okej, okay, så vårt första bidrag kommer från W. Karlsson, eller V. W.Karlsson. Går det att köra den i den här versionen? Nice. Det gör det. <coughs> För vi ska ju ha shaders och det finns inte 1.19.2 ännu. Oh wow. Wow, okej. Okay. W.Karlsson. Beklick.apex.mc.co IP till... Oh, okej. Okay. Ja, lite reklam för survival server. Checka in den då. Uh, wow. Jag tänker vi börjar med att ta ett varv runt. Skorsten med live rök. Jag gillar de här klängväxterna liksom. Ja. Jag antar man kallar detta för tyskt. Det är såhär tyskt alp. Alright. Är det? Ja det är tunnor ja. Snyggt användning av tunnor. Jag hade tänkt på att man kan använda tunnor som bara liksom designblock. Okej. Okay. Hallå eller? Om man går in här då. Ah, det är inrätt också. Det är inrett gubbar. Eh, med en eh, sån här. Såg. Dött block. Anvil. Och ah, li ah, Det ligger skor som man håller på att bygga på svart Smart! Ah, det här gillar jag. Så sen när de är klara. Ja ah, just det, jag är inte survival. Poängen är då hade jag kunnat eh, få dem så här. Ah, och så sätta på nu. Börjar vi jobba på byxorna istället. Right? Eller så här. Ja, ah, chainmail. Så ser det ut som att de inte är riktigt klara. Ja <laughs> ah, men fett. Åh oh, wow, det är en sån där också. Jag antar att den inte ska vara en slipsten utan typ. Någon typ av hållare till den här. Kedjor. Det, det är många nya block som jag inte tänker vad man kan använda för att göra snygga grejer här. Ke, jag har aldrig satt ut en kedja i Minecraft liksom. Ja, oh, och man kan använda... <laughs> Så här, jag skulle göra en stor. jag skulle alltid gå för vanliga fotölj med trappa och skyltstilen, men det finns ju massa nya fräcka grejer. Och de här, det, det ser ut som att man sitter på det när man gör så här också. Jag måste, jag måste uppa mitt jävla uh, bygg game Max. Alltså jag, jag är kvar i Minecraft uh, 2015 liksom. Uh, vad fan är det här? Kartografi? Okej. Okay. Här kan man sitta och måla kartor om man vill. Det är ganska djupt in till fönstren här, en hel meter. gör ju att man inte ser lika mycket som om fönstren hade varit så här. men... Men sure, jag antar att det finns en god anledning till Det, det är blommor och skit på utsidan också. Wow! Och en till våning, en table förstås. Lite ved. Och ett sovrum utan fönster. Det var ganska vibe. Slippa ha fönster i sovrummet. Men, men... Alltså en sån här grej också att istället för att fylla med bokhyllor och så som man ska göra vid ett crafting table. Behålla designsinnet och jag tror 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, yeah. Det här räcker. För att kunna nå level 30 om jag förstår Minecraft rätt. Ah, nästan. Nästan. Men, men! Det är ingen som ska enchanta här ändå, det här ska vara se snyggt ut. Och det gör det. Det gör det. Uh. Ja, riktigt fräsigt alltså. och så lite kullersten och så en kaka. Okej. Okay. Eh, låt mig kanske göra så här också, så kan vi få lite cinematic views. Kolla! Okej, okay, så... Jag var ett träd. Grymt hus alltså! En, en applåd till Carlson eh. Och! Det här var faktiskt det enda bidraget. Och det, alltså så här, så sure. Det här kommer vinna, right? Men jävlar vilket... Tror att detta hade vunnit ändå, för det är ett jävligt snyggt hus alltså. Uh, du vill inte komma in och bygga ett liknande på Lekani? Så får du gärna göra det. Uh, <laughs> Men okej, okay. jag tänker nu höra av mig till W. Carson och uh, kolla lite vad han vill ha för utskrift. Och uh, det kommer nog med i den här videon va? Så, så det blir nästa steg. All right! Så, nu har jag fått svar av W.Karlsson. Han blev glad. Grattis honom. Snyggt byggt. Eh, och han vill ha den i vitt. 20x20 cm. Så, jag har preppat lite. Eh, så här ser den ut just nu. Och, eh, ja. Den ska ta 3 dagar, 5 timmar och 16 minuter att skriva ut. Aj, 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 aj. Eh, Frågan är om allt är som det ska. Jag skulle kunna förkorta det lite genom att ha större lagerhöjd, men eh, då blir det inte lika snygg. Så jag tänker, det får vara tre dagar. Eh, med supports, som man behöver för att kunna skriva ut överhäng, blir den ungefär så här. Och sen plockar man bort de blåa grejerna. Eh, ja och insidan av huset försvinner ju helt och hållet. Men man kollar ändå inte in i insidan, så jag tror inte att det gör så mycket. Eh, så! Jag tänker så här helt enkelt, att eh, jag skriver ut den här, den kommer kräva 600 gram. Jag kommer behöva dra och köpa mera PLA. Men! När jag har gjort det, så... Så sätter jag igång den här och livestreamar hela utskriften. Det är lite coolt. Jag tänkte det kan vi göra. inte det lite ballt att streama i tre dygn? Och så får man se själva utskriften. Så ja, tune in för det om ni vill sitta och kolla på 3D-printing. Men tills vidare, grattis till V-Karlsson! Prenumerera för mera! Så ses vi i nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag... göra. då!